Hejsan hejsan allihopa och hjärtligt välkomna till en ny video på kanalen. Inte vilken video som helst utan första videon på det nya året. Och jag vill också önska alla er god fortsättning på det nya året. Men för mig när jag spelar in det här, då är det dagen före nyår. Så att jag är faktiskt på år 2023 fortfarande när jag spelar in. Men det är för att jag tänker att ni ska få följa med mig och se hur jag firar min nyårsafton. Men jag tänker att om du är ny på kanalen så kan du få börja med att slå på prenumerationsknappen så blir jag superglad. Det finns också en notisklocka att slå på, då får du en notis varje gång jag släpper en video. Och jag släpper videos här 2 gånger i veckan och det är tisdagar och fredagar. Min plan för 2024, som vi är i nu, är att fortsätta släppa videos här 2 dagar i veckan, samma dagar som innan, alltså tisdagar och fredagar. Vill du ha mer uppdatering än det, då är det Instagram som gäller och på Instagram så heter jag julia_frolig. Så in och följ mig där om du inte gör det och vill ha mer uppdatering. På Instagram hade jag nyligen ett frågeformulär för er att fylla i, där ni fick fylla i bra och dåliga saker med 2023 och kommande 2024. Ni fick också ställa frågor till mig om det gångna året och året som kommer. I det här frågeformuläret så fick jag frågan, hur ska du fira nyår? Och därför tänkte jag att här på YouTube så kan ni få följa med hela dagen och se hur jag firar nyår. För er som inte vet det så lider jag av ganska mycket ångest. Så min nyårsafton kommer inte bli som den var planerad från början. Och jag tänker att jag ska visa hur det kan vara att fira nyår och så här högtider med ångest när man tycker att det är ganska jobbigt. Vi skulle egentligen firat hela familjen med 2 andra familjer, men det blev inte riktigt så på grund av fler olika saker än min ångest. Men jag tänker att jag kommer prata lite om det här med ångest på högtider under hela videon. Trots att vi bara ska vara hemma, det blir jag, min man och lillebror, för stora syster hon ska iväg och fira med kompisar, så tänker jag att vi ska väl ändå lyckas få ihop en liten finare middag med lite rolig dukning i alla fall. Så jag har varit på Dollarstore och handlat till min lilla dukning och jag tänker att jag kan visa er vad jag köpt. Det köpte jag igår. Jag dricker ju inte alkohol som säkert några av er redan har snappat upp här på YouTube. Och sen så har vi vår 12-åring hemma och min man tycker kanske inte att det är jättekul att ta ett glas bubbel själv. Så jag köpte den här stora herrajunga cidern som vi alla kan dricka av. Det ser ändå lite festligare ut att ha till maten och sådär än bara vanlig läsk, tänkte jag. Vi var inne på Dollarstore häromdagen, igår tror jag att det var, och då hittade jag 3 små saker till min dukning, för jag tycker ändå att det är kul att duka och pyssla och sådär. Så trots att vi bara kommer vara hemma så vill jag ändå göra det lite fint. Och det första jag köpte var små paljetter och pärlor, och vi har faktiskt ett kolsvart matbord, så jag tror att det kommer bli jättefint att hälla ut de här bland ljusen och tallrikarna och det på bordet. Sen köpte jag 2 såna här partypinnar, den ena med stjärnor och den andra med någon slags glitterkonfetti där uppe. Och då tänker jag, om jag ska göra någon rolig efterrätt så kan man sticka ner dem i. Och guldvita servetter med stjärnor. Så någonting ska vi väl ändå få till så att det känns lite nyårsaktigt här hemma. Jag har också plockat fram stora pärmen med massa favoritrecept jag har samlat på mig. Och förra året skulle ju vi varit med de här 2 familjerna som vi skulle varit med i år. Och då hade vi bestämt att vi skulle laga en afrikansk fiskgryta. Den har jag här i. Men det blev inget av förra året för att då var jag sjuk. Så då firade de utan mig och jag tror inte de gjorde den här fiskgrytan då. Och i år skulle vi göra ett nytt försök att vara alla 3 familjerna. Men nu blev en av de andra familjerna sjuk och vi andra 2 ställde in lite på grund av min ångest då. Och då hade vi tänkt att göra den här fiskgrytan i år igen. Men nu tänker jag att vi gör den bara vi familjen här hemma så det blir av. Så jag behöver fota av det här receptet så att jag vet vilka ingredienser jag behöver. Sen ska jag ha vit chokladmos som efterrätt. Så jag ska fota de ingredienserna också. Sen ska jag åka och handla nu. Och så tänker jag att när jag kommer tillbaka så får ni en liten mathål. En så här nyårsmathål. Vi är hemma från ICA. Vi åkte bara ner till ICA här i vår lilla stad där vi bor. Och då har vi bara handlat för nyårsafton imorgon då för 3 personer. Och summan totalt blev 1238 kronor. Min dotter kollade jättekonstigt på mig. Jag vet inte om hon tyckte att det var dyrt, för hon nickar, för 3 personer att fira nyår. Men ni ska få se vad det blev för någonting i alla fall. Massor av rostat bröd, och vi kommer ju såklart inte äta hela den här på nyårsafton, utan vi ska göra toast skagen typ. Jag har faktiskt aldrig gjort det hela mitt liv för jag gillar inte räkor, men Theo gör det så vi ska ha det som förrätt.
färsk dill, 2 citroner, 1 paket rödlök, 1 paket gul lök. Sist i den här första kassen så har vi tomater. 2 stycken tomater som vi ska ha i fiskgrytan. Kasse nummer 2 då. Där har vi först ägg, för jag ska ju baka vit chokladmos och då behöver man ägg. Men man behöver bara 1 ägg när vi köpte en hel, för det går ändå åt hemma. Vitvinsvinäger. Vi har en påse här med 2 stycken avokadosar. Oftast när man handlar avokadosar, då hittar man ju aldrig någon som är mogen. Men nu var typ alla övermogna istället, så jag hoppas de här inte helt ruttna inuti. Två stycken vit choklad. En del kryddor som vi inte hade hemma, som man inte använder så ofta, men vi brukar ha det när vi gör den här fiskgrytan, och det var ingefära. Man kan ju självklart ha färsk ingefära, men vi valde kryddform. Gram masala, eller masala kanske man säger, och koriander. 4 laxfiléer. 4 torskfiléer. Vispgrädde. Tomatpuré. Skalade räkor. För jag som sagt gillar inte räkor, men jag sa att jag kan göra toast skagen, men jag vill inte skala räkor. Så kravet var färdigskalade räkor. En vitlök. Det var påse nummer 2. Sen har vi en stor papppåse också. Och först så har jag färska bär, hallon och blåbär. De ska vara på chokladmosen. Torröstade jordnötter för kvällen, antar jag. Kesella. Popcorn, för Theodor fick en popcornmaskin i julspelet när vi spelade julklappsspelet på julafton, så vi ska testa popcornmaskinen. En stor crème fraîche. Ris som vi ska ha till fiskgrytan. Majsolja. Majonnäs. Kokosmjölk. Sen några varor som faktiskt inte är till nyår, utan bara som vi behövde. Och det är schampo och balsam till mig och schampo till Theodor. En vaniljyoghurt. Och en blåbärsyoghurt. Så himla skönt att ha den där handlingen avklarad. Alltså vi åkte ju bara ner till ICA här i lilla Mariefred där vi bor, men när hela Mariefreds befolkning trängs inne på ICA samtidigt, då blir det också ganska påtagligt liksom. Det blir mycket ljud, ljus, rörelse, och jag blir helt dränerad i hela kroppen av en sån liten sak faktiskt. Men jag hade min man med mig, så det gick ganska bra i alla fall idag. Nu tycker jag faktiskt att det ska bli så himla skönt att bara vara hemma på nyår. Men från början skulle vi som sagt vara med 2 andra familjer. Och det var Anna och hennes kille. Och sen så Madde och hennes kille och deras barn. Och sen så jag, min man och Theodor. Och det här är ju människor som jag umgås med. Alltså hela tiden i vanliga fall. Vi har ju tjejkvällar flera gånger i månaden. Och jag och Anna flera gånger i veckan. Så det är ju inte så här nya människor som det blir krystat med. Utan det är helt som det brukar. Men trots det så bygger jag upp så mycket ångest inför nyår. Och det är bara för att det är nyår. För att alltså hade vi haft en annan kväll vi skulle umgås, då hade det gått hur bra som helst. Men det är det här att det blir som ett måste när det är så här högtider. Man måste träffa släkten, man måste. Jag vill det egentligen, och jag gör det ofta annars. Men det är just på de här speciella dagarna, det känns som att det förväntas så mycket av de här dagarna, om man vill inte ge någon besviken. Och jag tror att det är det som gör att jag bygger upp så himla mycket ångest. Och sen kollapsar jag, och så blir det bara att jag gör ingenting istället. Men nu slutade det ju ganska bra med att Anna var sjuk den här nyår, och det blev liksom naturligt att vi ställde in. Hur känner ni andra som har ångest? Tycker ni också att det är jobbigt med så här högtider för att ni känner av alla måsten och sådär? Eller hur känner ni? Jag brukar inte dela med mig så jättemycket på YouTube av min ångest och sådär. Och jag kan bli rätt irriterad, för ibland kanske jag råkar säga så här:
ja, det här ger mig ångest. Och då är det jättemånga som kommenterar så här: du vet inte vad riktig ångest är, det är faktiskt en diagnos, bla bla bla. Men jag vet faktiskt vad riktig ångest är, men jag slänger mig ändå med de orden ibland. Och det är inte för att förminska någon som har ångest, för tro mig, jag vet exakt hur det är. Men jag tycker att det finns roligare saker att prata om på YouTube än psykisk ohälsa, även om det är ett viktigt ämne att också prata om. Men på min Instagram, om ni följer mig där, där är jag lite mer öppen med mitt mående och sådär. Men vi ses imorgon igen när det är nyårsafton, så ska ni få hänga med och se vad vi lagar för mat och hur vi kommer fira här hemma. God morgon hörni, nu är det nyårsafton för mig och jag har precis vaknat, eller jag har legat i sängen en liten stund. Jag har fortsatt på min bok och läsa och jag har uppdaterat min Instagram med ett litet nyårsinlägg också. Klockan är 8:20 och jag borde gå upp, duscha, göra ordning med lite, kanske sätta på mig lite smink när det ändå är nyår. Och jag borde lägga den där fisken i marinad och göra efterrätten som ska stå hela dagen kallt i kylen. Men det är det där med den där ångesten, och bara för att jag vet att jag måste upp och göra de här sakerna så kommer jag inte riktigt ur sängen. Så jag vaknade ändå för ett tag sedan, men så blir det att jag börjar läsa min bok, ligga och hålla på Instagram. Alltså jag kommer inte ur sängen när jag vet att det är såna här saker jag måste göra, och det är bara för att det är nyår. Men jag ska försöka ta mig upp, så går vi ner i köket och fixar marinaden och efterrätten i alla fall. Okej, jag är nu i köket och vi ska göra marinaden till laxen och torsken, så den får ligga liksom där under dagen. Och till det behöver man 2 citroner, salt, ingefära, peppar och majsolja. Sen behöver vi också rödpeppar eller cayennepeppar. Jag var säker på att vi hade cayennepeppar, men vi verkar inte ha det, så vi får nog köra bara utan det liksom. Okej, så jag tänker att jag gör marinaden i den här skålen. Och då ska jag först bara pressa ner all citronsaft från de här 2 citronerna här i. När vi har pressat i de här 2 citronerna här i skålen, så ska vi ha 1 deciliter majsolja här i. Så vi häller i 1 deciliter här i citronsaften. Sen ska vi ha 2 teskedar salt, 1 tesked ingefära och 1 tesked malen svartpeppar. Vi får då hoppa över den där cayennepepparn eller röda pepparn, för det hade vi inte. Vi ska också pressa i 4 stycken vitlöksklyftor här i. Så här ser marinaden ut nu när jag blandat ihop alltihopa. Och vi har valt att ha lax och torsk i, och jag har skivat det i små bitar eller tärningar, om man ska säga. Så nu ska jag bara i med all fisk i den här marinaden, och sen ska det få ligga och dra hela dagen. Så där ser fisken ut nu när det ligger i marinaden, och så sätter jag bara på en liten sån här, jag har som en påse med resorer runt. Och sen så ska jag stoppa in det i kylskåpet, så får det stå tills ikväll. Det jag ska göra nu är att förbereda efterrätten, och jag ska börja med att vispa 2 deciliter vispgrädde. Jag har här vispat upp 2 deciliter vispgrädde ganska hårt, för det ska blandas i mer saker där. Oj, nu blev jag helt kladdig. Nu ska jag smälta vit choklad här på spisen, och medan det står och smälter så ska jag vispa upp 1 ägg i en ny skål med vispen. Nu ska den smälta chokladen ner i ägget, så ska vi röra ihop det riktigt, riktigt ordentligt. Jag har rört ihop ägg och vit choklad kraftigt här i den här bunken. Och nu ska vi i med 1 deciliter kesella i den här smeten och röra ihop också det. Ska vi se om jag får ut den med bara en hand, för jag håller ju kameran i den andra handen, så det är lite svårt. Så, ska vi röra ihop det tillsammans, och sist ska vi röra i grädde. Sådär, nu har jag gjort klart moussen och hällt upp det i 3 stycken glas. Grejen var att förra gången jag gjorde den här moussen så blev den helt misslyckad, för den blev så himla himla lös. Men alla andra gånger så har den blivit jättebra. Så jag hoppas den blir bra, den är ganska lös nu, men den ska ju stå i kylen hela dagen och stelna till sig. Sen ska vi såklart toppa de här med bär och florsocker också. Klockan är 5:15 och jag hade en vision om att jag skulle sminka mig och sätta på mig lite fina kläder och sådär. Men jag började storrensa här hemma och skrubba köksluckor och allt möjligt. Så sen somnade jag gott.
Och jag har faktiskt inte hunnit eller orkat. Men jag har fått på mig lite örhängen. Jag har blött hår för jag har i alla fall duschat. Och jag hittade en passande tröja som det står "hatar fan folk" på. Min favorit t-shirt. Jag tänkte att den passade idag eftersom att jag inte vill visa mig bland människor idag. Ta det med en nypa salt. Jag tyckte bara att den var lite rolig att ha idag. När jag inte orkat gjort ordning med eller någonting. Men nu är det dags att börja laga förrätten. Theodor är uppe och duschar. Min man är och skjutsar min dotter till sina kompisar och deras firande. Sen ska tydligen Theodor, min son, också till kompisar. Så att vi ska äta inte allt för sent är planen. Jag börjar nog duka bordet. För det är ändå det roligaste. Laga mat är ganska tråkigt. Och de här, de är jättefina, men de ska bort för jag tycker inte de passar till min nyårsdukning. Det är ju bara vi tre som kommer äta, så det här får duga. Jag tog fram mina fina hästglas som jag fick när jag fyllde 40. Det är inte så ofta jag använder dem för jag dricker ju inte alkohol, det är vinglas. Men jag tänkte idag kan de få komma till användning. Jag har spritt ut lite konfetti och lagt servetterna i servetteringar och satt på lite guldservetter. Det får bli bra. Planen är att jag ska börja med förrätten och det här ska då bli en toast skagen. Eller alltså det här ska bli skagenröran som ska på toasten. Jag har aldrig gjort det hela mitt liv så jag improviserar lite. Och min man håller på med den här fiskgrytan här borta så länge medan jag är i förrätten. Och det är så den vi ska ha fisken som vi tidigare i morse marinerade. Här är skagenröran med räkor som den ska vara. Här är exakt samma fast utan räkor. För jag tänker på mina så kommer jag ha röran utan räkor och avokado istället. Vi har kommit till vår huvudrätt då. Och här är fiskgrytan och så har jag kokat riset i gurkmeja så att det blev lite gult. Och gjort en liten sallad till. Vi har kommit till efterrätten och det här var chokladmossen som jag gjorde i morse och den här gången verkar den ha lyckats för att den är i alla fall hård. En gång misslyckades jag och det var sist, då var den så himla rinnig. Men nu är den ganska fast i konsistensen. Smakar den bra, ni som har... Okej, den är godkänd av de andra vid bordet så vi ska väl se dem. På toppen har jag i alla fall lagt blåbär, hallon och lite florsocker. God morgon allihopa, det är nu dagen efter nyårsafton. Och jag tänkte berätta lite hur kvällen såg ut för mig. Men eftermiddagen, vi var klara kanske vid 8 med all mat och sådär. Så åkte även min son iväg till en kompis som han skulle ut och kolla på fyrverkerier och sådär med. Så jag gick och hoppade i pyjamasen, bäddade ner mig i sängen, läste först några kapitel i min bok som jag håller på med. Sen kom min man upp lite senare och jag åt choklad. Där en av mina favoriter med saltlakrits i. Och vi kollade på en film på paddan här i sängen. Eller en serie. Vi kollade på Ondskan. Så det var det jag gjorde på 12-slaget. Och jag tyckte att det var jätteskönt att inte fira med massa människor. Och jag tyckte att det var jätteskönt att inte behöva gå ut och skåla med ett glas på 12-slaget och titta på några fyrverkerier. Jag tycker att fyrverkerier är lite onödigt. Det är ju dåligt på många, många vis. Så jag är liksom bara... pang, färg, klart. Jag tycker liksom inte att det är värt det. Men det var lite kämpigt igår för att ibland, även om jag så här trivs att bara ligga och kolla på film, så är det också en så här känsla i kroppen med den här ångesten att det bara kryper i mig. Så jag ligger liksom och får inte riktigt luft. Och det kliar i hela kroppen fast jag egentligen bara vill ligga på sängen och kolla på film. Så vi kollade inte klart på hela serien, men nästan. Man såg också lite färgsprakande raketer genom fönstret här när vi låg och kollade på filmen. 12:30 i alla fall så åkte min man och hämtade barn och då gick jag och la mig. Så såg min nyårsafton ut och ser nog ut för väldigt många. Jag tycker att det är viktigt att liksom lite så här, vad ska vi säga, normalisera. Att man faktiskt inte måste göra saker på nyår. Det är okej att faktiskt inte göra någonting och bara vara hemma på nyårsafton. Men nu vill jag önska alla er god fortsättning på det nya året. Jag kommer fortsätta YouTube som jag har gjort tidigare år och min plan är att släppa 2 videos i veckan även det här året som då är tisdagar och fredagar. Och idag är det tisdag efter nyår så vi ses på fredag igen och fram till dess så får ni ha det så himla bra. Puss och kram, hejdå!